Hejsan och välkomna till en liten kort lektion om dygdetik. Idag har jag tagit med mig er hem till mitt eget kök. Jag tänkte jag skulle testa och göra en liten lektionsinspelning med min telefon. Jag bara sitter och leker egentligen, men eftersom jag ändå sitter och håller på kan jag lika gärna pröva på något vettigt sagt. Så jag tänkte jag börjar med att berätta, vad är dygdetik? Dygdetik, det brukar man säga att den går tillbaka till Aristoteles. Aristoteles, han hade flera dygder som man ansåg var värdefulla, som man tyckte man, det handlar ju framförallt om karaktärsdrag som man som människa ska erövra. Goda karaktärsdrag, det handlar om mod, att våga vara modig, att ja, sånt som man faktiskt tycker bra om, rättrådighet. Han delar in sina dygder i två huvudgrupper. Det är karaktärsdygder som handlar om hur man är som människa. Och sen är det de intellektuella dygderna där kunskapen finns till exempelvis. Det är bra att vara kunnig, det är bra att ha kunskap. Men, och sen då, vad hände mer med den här dygdetiken? Ja, sen gick det ju ett tag. Aristoteles, det finns ju knappt någon som haft så stort inflytande på, på den efterföljande tiden som Aristoteles hade. Hela medeltiden, det man ofta kallar för den mörka medeltiden. Det var ju väldigt präglat utav Aristoteles världsbild och Aristoteles syn på hur saker och ting skulle vara. Man kan se att även författare i Nya Testamentet kan ha varit lite påverkade av Aristoteles. Vi har Paulus. Paulus, han är också lite av dygdetiker. Paulus, han var ju skolad både grekiskt och i de hebreiska skrifterna. Så att det är väl möjligt att han var påverkad av Aristoteles. Jag skulle i alla fall kunna tänka mig det. Och från Paulus så kommer de paulinska dygderna. Det är ju tro, hopp och kärlek som den kristna kyrkan tillförde då som dygder som hörde ihop med dygdetiken. En av de grejerna då som är väldigt, väldigt typiska för dygdetiken. Aristoteles, han menade att ska man bli en dygdig och god människa, då gäller det att skaffa sig bra föredömen, goda exempel. Och vad hittar man sådana här goda exempel? Ja, är du troende, om du har en religion, om du tillhör en religion, så är ju naturligtvis den här religionsgrundaren är ju självklart en viktig förebild för dig. Är du buddhist så kan jag gissa att Buddha är väldigt viktig för dig. Tillhör du islam så blir ju Mohammed en god förebild för dig. Är man kristen så blir ju Kristus den goda förebilden. Och där kan vi koppla till Paulus. Paulus, han skriver så här, jag är religionslärare också förresten, så skriver han så här angående dygder och förebilder, så säger han att låt inte bara det, nej, hur är det han uttrycker sig? Tänk inte bara på er själva, säger han, utan låt det sinnelag råda som också fanns hos Kristus. Han var inte rädd för att gå i döden. Trots att han då ägde jämlikhet med Gud, säger han, så kunde han gå i döden. Och så säger Paulus att det är ett gott föredöme för oss som är troende. För de som tror på Kristus. Och på samma vis är det ju då, dygdetiken bygger på att ha goda föredömen. Och alla då enligt dygdetiken skulle ju faktiskt kunna bli dygdiga och goda människor ifall man skaffar sig goda föredömen med goda karaktärsdrag. Och sen, när man hamnar i olika situationer, så kan man liksom tänka till, hur skulle Jesus ha gjort? Eller som min kamrat brukade säga, hur skulle Clinton ha gjort? Har ni sett Dirty Harry-filmerna? Nej, det kanske ni inte har. Eller de här spaghetti-western-filmerna med Clint Eastwood. Det var inte alltid så där jätteschyssta lösningar han hade. Så att det gäller att skaffa bra föredömen. Ska vi ta något exempel på ett dåligt föredöme, så kan vi hitta något i de isländska sagorna. Får man roa er med att ge lite litteraturkunskap här samtidigt. De isländska sagorna, de går ju tillbaka till vikingaberättelser. De är ju, ibland är de rent absurda i sina ganska krasst berättar de ofta om precis exakt så här gick det till och så här gjorde den och så här gjorde då. Egil.
hette en kille. Hans far hette Grim. Kallades för Skallagrim för att han var alldeles skallig. I sin ungdom hade han varit mörkhårig. Och likadant för Egil. När han var ung så var han mörkhårig och blev skallig som gammal. Men nu var han ju bara ung. Han var bara 6 år gammal eller något liknande. Och så åkte han med. Det var ett stort bollspel. Jag vet inte vilken typ av bollspel man spelade på Island vid den tiden. Men Egils far Grim, han var väldigt intresserad av olika typer av bollspel och idrottsutövningar. Och det var ju hämtat, en hel del av de här grejerna var ju hämtat ifrån de brittiska öarna. Eftersom de hade varit där och härjat som vikingar innan. Det var ganska råa bollspel. Man hade slagträ och man knuffade som man slog som man sprang. Jag vet inte hur det gick till. Men en sak vet jag, det var att Egil, han var inte så stor. Han blev nedbrottad under matchen och nedtryckt av en lite större och äldre kille. Och det var ju inte så roligt för honom. Och Egil, han blev så rysligt arg. Och försigkommen var han. Visserligen bara 6 år, men han hade fått rida dit. Med en kille som hette Tore, som var rätt så mycket äldre. Då sa Tore, du Egil, här ska du få en sak av mig så ska du nog kunna fixa det här. Och så plockade Tore fram en skäggyx. Skäggyxan, det var ett ganska populärt vapen vid den tiden. Och Egil, han gick ut på bollplanen och så slog han yxan i skallen ända ner i huvudet så hjärnan syntes på den andra, stod i texten. Och så utbröt bråk där naturligtvis. Men Grim, hans far var inte alldeles för misslynt med det. Och Egils mor, hon sa det att det är ett bra vikingaämne i pojken, sa hon. Och så var hon nöjd. Tore som hade gett skäggyxan till Egil, han fick inte böta eller någonting för det. Däremot betalade Grim bot för den dräpte pojken. Och sen var saken utagerad. Däremot så står det i den här berättelsen att Tore själv fick dö. Dog senare under ett bollspel. Då var det Grim, fadern till Egil, som dräpte honom. Men det är en annan historia. Men så att vad jag skulle säga om detta är att dygdetiken, det handlar om att skaffa goda föredömen. Man ska inte skaffa dåliga föredömen, utan med att ha goda föredömen som man strävar efter och blir likadan som, så kan man ju faktiskt lyckas då bli en god människa. Och utveckla de här goda karaktärsdragen. Det handlar mer, så dygdetiken, det handlar inte om vad som är rätt och vad som är fel. Det gör ju pliktetiken. Det finns lagar och regler du ska följa. Konsekvensetiken handlar om vilka handlingar som leder till det bästa slutresultatet. Sinnelagsetiken, den handlar om att handla med de goda avsikterna hela tiden. Ja, det ligger lite i närheten av detta. Men framförallt så handlar dygdetik om att bli en god människa. Att du ska nå de här goda karaktärsdragen. Eller få de goda, erövra de goda karaktärsdragen och bli en god människa. Det blir du framförallt genom att ha goda föredömen. Man skulle kunna säga mycket mer om detta, vilka dygder som är positiva, vilka som är negativa, men jag tänkte stanna där. Så har du fått en liten nästan barnslig inblick i vad dygdetik är. Det handlar om att bli utvecklad som människa, och egentligen dygdetiken, den har varit väldigt mycket mer populär på den amerikanska kontinenten än på den europeiska. Varför? Jag vet inte, men det kanske har varit mer inne under en längre tid med att man ska förverkliga sig själv och den personliga framgången. Och det hör ju ihop med detta lite, att du ska utveckla goda karaktärsdrag. Att det handlar om din personliga utveckling. Du själv är på något vis lite i fokus och din utveckling. Och det är både till gott och ont. Och jag ska inte snacka längre nu, utan ni får ha det så bra. Kul att se er. Ha det bra. Hej!